jättehärligt att få vara här på klippan nu. Och för egen del på något sätt äntligen få tala om det här temat. Det är nämligen så att det här temat är något som har varit på mitt hjärta många, många år. Men jag har inte upplevt att Gud har gett på något sätt klartecken för en roll att ta upp det här. Kanske jag inte var redo själv för det här. Ändå rätt utmanande, men härliga tema om syndandlighet. Och idag också då med fokus just på specifikt nådegåvorna. Jag vill också börja med en bön här, trots att vi bad redan. Tack himmelske Fadern för att vi får komma samman nu på det här sättet här på klippan. Tack för alla som är här just nu. Tack att du har förberett våra hjärtan, ta emot av dig. Hjälp mig också nu att precis som du vill dela de här tankarna som du har lagt på mitt hjärta, det här budskapet som du har lagt på mitt hjärta. Hjälp mig här så att det blir så lite Jonas som möjligt och så mycket dig, Jesus, som möjligt. Amen. Jag kommer att dela lite från min vandring för att det har en viss relevans i det jag kommer att dela. En del jag vet känner jag, men andra är helt nya bekantskaper för mig. Men jag ska inte spendera någon länge på det här vid mitt vittnesbörd, men jag ska kort dela min bakgrund. Jag blev väldigt mobbad i skolan. Det förstörde mig fullständigt som person. Så när jag studerade i Åbo, som är en väldigt, väldigt syndrig människa. Studerade datateknik där. Medan jag bodde hemma. Jag vuxen upp i en härligt kristen luthersk familj. Fått alltså god kristen uppfostran. Älskande föräldrar. Och allt var bra på den biten. Men i världen så mötte jag ändå så mycket motgång att jag gick fullständigt sönder. Min flykt var dataspel och redan hemma så började jag spela, men föräldrarna hade kontroll på det i något plan, så det blev inte för mycket. Men sen i studietiden så gick det överstyr. Världen drog allt mer. Jag levde med en fot i världen, en fot inom kristna kretsar, fast jag var ordförande i det här studentmissionen. Kunde jag samtidigt leva festlivet med studerande, kompisar och annat. När jag flyttade upp till Vasa, träffade min nuvarande fru, enda fru, så, och vi väntade vårt första barn, Daniel. Så vi byggde dessutom hus samtidigt och jag fick ett nytt jobb, så blev det som på något sätt för mycket. Så jag på något sätt flydde tillbaka till det enda jag hade lärt mig att ge mig på något sätt en flykt från verkligheten, om man säger så. Och för mig var det dataspel. Men den här gången blev det så illa så jag blev totalt slav under spelande. Jag kunde sitta 10 timmar i dygnet. Resten av dygnet tänkte jag på dataspel. Jag höll på att förlora mitt jobb. Vårt äktenskap var jättedåligt. Jag gav tid för barnen sen när de växte upp under de här åren. Men min fru fick ingen tid, utan jag satt alltid på att fly till mina spel. Jag fick gå igenom en omvändelse 2013. När jag gick första gången i mitt liv fram till förbön. Bara fick inse min egen syndighet och otillräcklighet inför Gud. Och då fick jag ett möte med Herren där han ändrade allting för mig. Jag satt och grät ett par timmar. Och när jag gick hem därifrån så var jag en ny man faktiskt. Jag fick också första gången i mitt liv bekänna Jesus Kristus som Herre och Kung i mitt liv.
äktenskap som jag inte själv hade kunnat sluta fast jag hade försökt många gånger på andra. När jag fick gå igenom den här omvändelsen och fick tala ut Jesus Kristus som Herre och Kung i mitt liv, så fick jag en ny kärlek till Guds ord. Och det drev mig faktiskt ut på gator och torg för att vittna om Jesus Kristus. Och jag fick också börja se en massa människor bli helade, omedelbart helade, när det var för dem. Och jag ska dela lite mer om den här biten senare, men här är vårt kort vittnesbörd om hur jag kom till tro. Jag fick gå igenom en omvändelse från mig själv till Jesus Kristus. Dagens tema så är ju ganska utmanande på många sätt och vis. Jag får nog säga som min morfar som nu är med Herren, Sigurd Norrgård, sa att jag får hoppas att det stämmer som han sa, att den som går utan fruktan, den går ner utan frukten. Så jag har ganska fruktan inför det här temat, även om jag känner att jag samtidigt har en frid över vad jag ska dela. Men vi ska börja med en liten intro egentligen till det här. När jag säger här sund andlighet, så vad tror ni egentligen jag menar med andlighet? Jag kan säga vad jag inte menar. Jag menar inte någon slags odefinierad känsla. Jag menar inte vilken som helst andemakts påverkan på oss. Det finns en legott om sådant här i världen. Nej, jag vill på något sätt vara mycket noggrann här med att lägga grunden i vad jag talar om. Jag talar om biblisk andlighet här. Och en bra definition på biblisk andlighet kunde vara vårt förhållande eller vår vandring med vandringen mellan den på nytt födda människan och Gud, vandringen tillsammans. Så förhållandet eller vandringen mellan den på nytt födda människan, Bibelns Gud, vill jag ha som en definition här till biblisk andlighet. Och här kan vi också observera någonting som jag faktiskt fick upp ögonen för här av en diskussion igår med min gode broder här, Robin. Det är ju faktiskt också så att ingen andlighet alls, det är osunt som en kristen. Eller om vi ser det på ett annat sätt, om vi försöker förtrycka all andlighet, så är det osunt. Vi ska läsa ett stycke från Bibeln som jag ser att lägger grunden lite för det här vi ska tala om. Och jag vill läsa från Efesierbrevet 2:1-10. Och om man har Bibeln så får man ju förstås gärna följa med. Efesierbrevet 2:1-10. Och som er har Gud gjort levande, ni som var döda genom era överträdelser och synder. Tidigare levde ni i dem på den här världens sätt och följde härskaren över luftens välde, den ande som nu är verksam i olydnadens barn. Bland dem var vi alla en gång när vi följde våra kötsliga begär och gjorde vad köttet och tankarna ville. Av naturen var vi vredens barn, precis som de andra. Men Gud som är rik på barmhärtighet har älskat oss så. Han älskat oss med så stor kärlek, även när vi ännu var döda genom våra överträdelser, att han har gjort oss levande med Kristus. Av nåd är ni frälsta.
han har uppväckt oss med honom och satt oss med honom i den himmelska världen. I Kristus Jesus. För att i kommande tider visa sin överväldigande rika nåd genom godhet mot oss i Kristus Jesus. Av nåden är ni frälsta genom tron, inte av er själva. Guds gåva är det, inte på grund av gärningar, för att ingen ska berömma sig. Hans verk är vi, skapade i Kristus Jesus, till goda gärningar som Gud har förberett för att vi ska vandra i dem. Så det jag vill på något sätt specifikt lyfta fram med den här bibelversen, så är dels att i oss själva så har vi alla, precis var och en av oss här, kommit till kort. Inför en helig Gud har vi syndat. Men vi ser också här att också genom tron, att vi också genom tron på Jesus Kristus och på nyttfödelsen i Kristus, så har vi fått förlåtelse. Det finns förlåtelse att få genom Kristus Jesus. Så vi ser också här att sann biblisk andlighet så är någonting vi får genom på nyttfödelsens gåva. Det är faktiskt så att vi kan inte genom våra egna gärningar bli andliga på ett äkta sätt, alltså bibliskt andliga. För sann biblisk frukt, så det är sann bibliskhet sann biblisk andlighet. Så det är en frukt av att Gud verkar i oss. Det här fariserna på Jesu tid är ju ett exempel kanske av hur långt det är möjligt att komma i vår egen strävan. Vi kan vara jättebra på att veta vad skrifterna säger. Vi kanske också är jättebra på att följa dem. Men utan på nytt födelsens gåva, utan Jesus Kristus, så blir vi inte frälsta. Vi kan inte bli frälsta och vi blir inte heller andliga. Så vi kommer aldrig att bli syndfria genom våra egna gärningar. Och vi kan inte heller bära god frukt i egen kraft. Så med andra ord, andlighet i kristen bemärkelse är den frukt av att vi tillhör Jesus Kristus. Vad menar jag då med synd här? Det är kanske en ännu intressantare fråga här. Kort sagt så menar jag att vår andlighet får styras av den bibliska definitionen på andlighet. Det vill säga att vi går inte ut över vad som är skrivet i Bibeln. Många älskade kristna har gått vilse i någonting som jag väljer att kalla diken när det gäller den här sundheten i lära, sundheten i anden. Och ett dike kanske man kunde säga är att vi behandlar som en biljett på något sätt, där man tänker att jo, jag är döpt, jag tror på Jesus, men nu vill jag leva i världen, av världen, så länge jag är här. Man kanske tänker att jag behöver inte ens söka Guds vilja eller följa Guds vilja, så jag har allt på det klara. Ett annat dike kunde vara att man tror sig vara på något sätt så speciell och god och allvetande på något sätt, att man tror att alla röster, alla tankar som kommer till en, så är av Gud. Och man kanske tänker i det dike att jag behöver inte ens pröva mina tankar. Jag vet bara att det är Guds tankar som jag tänker.
som jag nämnde är farliga. I det första diket så glömmer man att vi har en levande Gud. Och att vi som på nytt födda har fått den helige ande som hjälper en, som också vill leda oss genom livet på ett härligt sätt. Man kunde också lyfta upp Jesu egna ord när han säger att varför kallar ni mig Herre, Herre, om ni inte gör vad jag säger. I det andra diket så tror man kanske så högt om sig själv att man sätter sig själv till och med över Gud. För det är ju faktiskt det man gör om man tänker att jag inte mer behöver pröva mina tankar. Man tar det så långt att man tänker att det jag tänker är Guds tankar. Och så har vi sedan den här omgivningen där många kanske profeterar ut så här att Gud säger, och det kan gå ganska fel. Om man inte prövar det, om inte vi tillsammans prövar det. Man brukar ju tala mycket om överandlighet och framgångsteologi. Men jag har inte tänkt sätta så mycket tid på den här biten, för jag tror att vi i den här församlingen, i våra församlingar där vi kommer från, så har ändå ganska bra på koll att det finns de här dikena som är mot överandlighetens håll. Jag hoppas åtminstone att vi ska kunna sätta ganska mycket tid idag på uppmuntran och att i praktiken fundera på nådegåvorna. Men det är ändå viktigt, tror jag, att vi lägger den här grunden i sund andlighet. Jag har hört flera gånger i Släff faktiskt talas om det här att vi ska inte bli så vanliga att vi hänger i takkronorna och gungar. Jag har hört det liksom sagt så några gånger på skämt, men det är faktiskt en ganska bra beskrivning om hur det kan gå. Att råka på allt, kanske man till och med kallar det här gungande i takkronorna som den heliga andes verk. Då blir det ännu värre. Vi vet ju om också att vi lever i ett krig, faktiskt ett annat krig som är mer verkligt till och med än en krig i Ukraina eller i Israel just nu. Och det kriget talar om är ju på något sätt striden om våra själar, din och min själ. Och vi har en fiende som gör allt för att få oss att endera glömma Gud helt och hållet, leva i världen. Men det är faktiskt så att han verkar ibland också köra en annan taktik, och det är just att om man inte lyckas med det så börjar han på ett sätt skuffa på, så det börjar gå för hårt för oss. Vi kanske börjar tänka så högt om oss själva att vi just skippar det här med prövandet mot Guds ord, leta på oss själva istället. Kommer vi bort från den sunda andligheten. Vi mår inte bra om vi går i någon del av de här dikena faktiskt. Men på min vandring med Herren sedan 2013, så det är inte så lång vandring, så jag har ändå fått nåden att se förunderliga saker hända och ske. Som jag sa så på något sätt drevs jag väldigt mycket ut på gator och torg. För att se massvis av människor bli omedelbart helade, men också demoner lämna Jesu namn. Det är också en verklighet. Jag ska just dela också varför jag sedan vände om från en viss rörelse jag var med i, som överfokuserade på det här. Men
det jag vill vittna om att i den här andliga kampen så har vi ett härligt beskydd i Jesus Kristus. Jag har tänkt vittna om det genom ett tillfälle i Vasa i Rebellcenter när vi var där med ett gäng ungdomar som var med på ett sådär lärjungaträningstillfälle. Vi var ute och evangelisera, träffade på ett gäng unga killar och en tjej där uppe i Rebellcenter i Vasa, butikscentrum i Vasa. Gick fram och talade med dem. En av dem var väldigt så mörkt klädd och hade en massa tatueringar. Vi började tala med honom och berätta om vårt troende och att vi ville berätta om Jesus Kristus och de som ville göra. Och då sa han att jag vet nog vem det är, men han känner inte honom utan han är shaman. Så berättade han att han kan resa i anden till vilken hus han vill och fälla ner saker eller skada folk. Och hans kompisar som var bredvid så bekräftade att jag har gjort det där åt oss. Och då det här, jag tror att det var ett budskapens ord, för jag hörde bara mig själv säga att ja, men du kan inte skada oss. Och det här, för det var inte vad jag hade tänkt säga, utan jag på något sätt bara fick det för mig. Men hans svar på något sätt är vad som jag tycker var så härligt. Den här shamanen, hans svar vittnar om någonting som vi kristna kanske glömmer bort så lätt. Han sa så här: det är klart att jag inte kan röra er, för ni är ju kristna. Så han visste om det här beskyddet vi har i Kristus. Så det är som en uppmuntrande när det gäller det här andliga kriget, så har vi förstås, vi vet alla om det, men det är bra att vi påminner oss om det beskydd vi har genom Kristi blod över oss. Jag ska kort, jag har faktiskt gett ett löfte till Herren att alltid när jag talar så ska jag baka in evangelium, oberoende om det är kristna eller människor på stan jag möter. Så jag ska kort dela genom 7 punkter om hur vi ska hållas på vägen. Och det viktigaste med att hållas på vägen så är att ha Bibeln som rättesnöre. Det står i Hebreerbrevet 4:12-13 så här: Guds ord är levande och verksamt. Det är skarpare än något tvegat svärd och genomtränger tills det skiljer själ och ande, led och märg. Och det dömer över hjärtats uppsåt och tankar. Inget skapat är dolt för honom, utan allt ligger naket och blottat för hans ögon. Och inför honom måste vi stå upp till svars. Skriften är alltså Guds ord. Andra Timoteus 3:16-17. Där står det så här: hela skriften är utandad av Gud och nyttig till undervisning, till rättavisning, upprättelse och fostran i rättfärdighet, så att Guds människan blir fullt färdig, välrustad för varje god gärning. Och som punkt 2 så vet vi att alla har synd, vi har alla synd, vi är på det sättet i samma båt här allihop. Och det är faktiskt så att är vi i det här skedet och inte känner Jesus, eller snarare man inte känner oss, så är det illa ställt med oss. Vi står under Guds vrede. Det står så här i Romarbrevet 3:23: alla har syndat och saknar härligheten från Gud. Och vidare i Romarbrevet 6:23 läser vi att syndens lön är döden. Syndens lön är döden, men Guds gåva är evigt liv i Kristus Jesus vår Herre. Och det här är ett ganska mörkt ställe att befinna sig i på något sätt. Men som vi vet, punkt 4, så älskar Gud oss så mycket att han sände sin enfödde son för att var och en som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha evigt liv.
vidare i Johannes 14:6 så läser vi att hur ska vi då på något sätt kunna ta emot den gåvan som Gud har sänt? Finns det kanske någon omväg eller någon annan väg som leder till samma ställe? Men när, enligt Bibeln, så är Jesus enda vägen. Johannes 14:6, Jesus sa det till honom: jag är vägen, sanningen och livet. Ingen kommer till Fadern utom genom mig. Och vad ska vi då göra? Jo, vi ska omvända oss och låta döpa oss. Apostlagärningarna 2:38, Petrus svarade dem: omvänd er och låt er alla döpas i Jesu Kristi namn, så att era synder blir förlåtna. Då får ni den helige Ande som gåva. Och ännu som är sjunde punkt. Jesus kallar oss som lärjungar till någonting, till en uppgift, efter att vi har fått bli omvända. Jesu missionsbefallning i Matteus 28:18-20, där står det så här: då trädde Jesus fram och talade till dem och sade: åt mig har getts all makt i himlen och på jorden. Gå därför ut och gör alla folk till lärjungar. Döp dem i Faderns och Sonens och den helige Andes namn och lär dem att hålla allt som jag befallt dem. Och se, jag är med er till tidens slut. Så det här är på något sätt, om någon har ett tillfälle någon gång där ni har mött på jobbet eller på stan en människa som har frågat er efter själ, till tro, eller vad är det egentligen den här Jesus handlar om, så genom de här 20 punkterna kan man ganska snabbt ge en sorts kort version av evangelium, och det har jag använt mig själv av många gånger. För man har kanske inte alltid tid, mer än 5 minuter eller 10 minuter. Vill ge dela evangelium, glädjebudskapet om Jesus Kristus. Precis som Kurt tog upp här också genom de första bibelstudierna, så vi lever i en värld där det faktiskt är så också att vi måste också ta upp vad problem är för att vi kan komma med lösningen. Vi har många människor idag som jag har till exempel själv hört när jag har tidigare gått ut med budskap att Jesus älskar dig, som är ett sant budskap. Men det biter inte om inte man först delar varför man behöver Jesus, så att säga. Så ett svar jag ofta kunde få att jag älskar mig själv också. Eller om man berättar om Jesus, så säger de kanske att jag behöver någon person som behöver ett kors för mig. Det vill inte ha jag bett om något sånt. Så om man inte först går igenom varför vi behöver en frälsare, så är det svårt också att dela ett glädjebudskap. Jag går över till att tala om den kristna gemenskapen i församlingen och göra här en koppling till nådegåvorna som ett sista steg för vi går och ser lite mer direkt på själva nådegåvorna. Men det här är en väldigt viktig bit, tror jag, som öppnar upp en viktig om hur nådegåvorna ska användas. Som jag sa, så i min vandring så drev min iver mig ut på gatan på torgen. Det gör den ännu idag för övrigt. Jag har faktiskt, jag tror det var när Kurt var och talat för typ 1,5 år sedan till medvetande sikte, tror jag. Så fick vi faktiskt en profetisk bekräftelse också om att just det startade en sån här utåtriktad rörelse som heter Bullaleven, eller en förening i Vasa. Och det gjorde vi med ett gäng som startade det där. Sen dess har vi gått ut varannan fredag mellan 22.
ställt dem till rätt folk. Och det som jag fått nåden att se och vara med om är helt otroligt faktiskt. Vi har fått dela evangelium till massa människor. Fått se människor bli helade, uppbyggda. En del som har brustit ut i gråt under förbön. De har upplevt en sån frid. En del unga killar som till och med har kommit om tillbaka till vårt tält och sagt att det är en sån frid här. Vad är det som drar mig hit? Vi har fått leda in några människor i befintliga församlingar. Och en del har vi också bjudit in som inte har haft någon kunskap om kristen tro. Sen så har vi bjudit in till hem och suttit ner och studerat Bibeln tillsammans med dem och bett. Och det är på något sätt härligt att höra vittnesbörd om hur Gud verkar ännu idag genom oss bristfälliga människor. Men jag har som en poäng med varför jag delar det här. Och jag ska ändå fortsätta med ett personligt vittnesbörd från min vandring. Och det är att jag har länge gjort det, men jag kan inte. Och jag har inte rätt inför Gud att neka det att jag fått gå in i helandets nåd. Jag har under vissa perioder blivit satt av Herren som på undervisningsbänken, kan man säga. Det har blivit för mycket Jonas i det hela. För mycket jag. Just nu så är jag på något sätt i en period där jag mer frimodigt har fått igen börja gå också i den här nådegåvan som jag måste bekänna att jag under många år bara grävt ner efter att jag var nämligen med i en sån här rörelse där det just började gå lite så hårt. Det var fokus på detta nu när det blev fokus på människor mycket. Jag hade bland annat en YouTube-kanal också där jag filmade när vi bad för folk. Där folk faktiskt blev helade på film. Men heligande började på något sätt tala till mig att det är någonting som inte står riktigt rätt till här. Och det ledde till en i princip 5-årsperiod nu fram till för ett år sedan där som har varit mycket tung när jag fått pröva massa i mitt liv. Och jag tror att Gud har fått jobba på min karaktär också så att det här kan bättre använda mig. När det blir Jesus, det handlar om inte förebedjaren eller den som har fått gåvan. Men det Gud är helare nu idag. Och nådegåvorna är aktiva nu idag. Här vill jag kanske ta upp någonting som kanske är viktigt här. När jag talar om nådegåvor så talar jag inte om sådana gåvor som Gud har välsignat oss med. Kanske sen födseln som vi är duktiga i. Jag talar om gåvor som helige ande delar ut som inte som vår egen kunskap eller som inte vi själv kan prestera utan någonting som Gud verkar i genom oss på ett övernaturligt sätt. Och det är så härligt att se som var med och säger när Gud gör något sådant. Till exempel för en tid sedan så fick jag be för en muslimsk man som hade gett ont i ryggen. Hon blev helad i en kort förbön. Och det är härligt att se på något sätt den här glädjen eller chocken nästan i ögonen på någon som har haft en smärta som plötsligt är borta. Och det är ofta, det har varit ofta för egen del i evangelisationstillfällen som jag har fått se de här
som ett verktyg att nå in med evangelium, kanske till ett hjärta som inte annars skulle vara kapabel att ta emot glädjebudskapet om Jesus. Och när vi nu då blir så uppmuntrade genom att få vara med om sådana här kanske, så och det ska vi får bli uppmuntrade av det, och det ska vi bli, och det är som på sin plats. Men som sagt, den här ivern, kanske den här känslan av framgång som det kan leda till, så får vi också se upp det. Var och en som har fått gå en år igår och vet om den kampen, att det finns en så otroligt stor frestelse till att lite som lägga till, som Kurt var inne på idag faktiskt, det här med att vi vill så gärna hjälpa Gud. Och det finns en så jättestor frestelse i att till exempel den gåva jag har fått gå i hela den snåre gåva, så där finns en stor frestelse att då när det inte händer något, för det vill jag vara öppen med och vittna om. Alla man ber för blir inte, alla jag ber för blir inte helade, men många. Men då finns det en så stor frestelse att då när det inte händer något, så vill man på något sätt i köttet prestera fram någonting som kan likna ett helande. Och den här frestelsen tror jag finns väldigt starkt i alla nordikorna, i det profetiska kunskapens ord, andra upplevning, befrielsetjänst. Så jag tror att det är någonting vi får se upp med. Om vi får några att gå i det här, speciellt nordikorna. Den här föreningen jag var med i, The Last Reformation, jag fokuserar alltså på tecken och under, och jag tog offentligt avstånd från den förlåtelse och vände om. Men sen gjorde jag någonting som jag nu i efterhand vet att inte var så bra. Men jag tror att jag vill dela det här, för jag tror att vi människor så ofta gör det här, och det är att eller vi kristna, och det är att man går från ett dike till ett annat. Jag kom i kontakt med kalvinistiska läran om att alla nordikor har upphört idag. Och jag på något sätt ville pröva den här biten, men det blev en jättejobbig tid. Och jag verkligen insåg att jag krävde ner mitt talent som heligande har gett. Men det behövdes, tror jag, för min del. Det var en sån här period där Herren fick forma. Och jag har nu fått hoppeligen lära mig lite, så att hålls mera på vägen än i diken. Men det är en livslång process där vi kommer att ha rätt att bli färdiga på den här sidan av evigheten. Men vi får pröva mot Bibeln. När vi vänder om från någonting, så tror jag det är viktigt att vi kommer ihåg det, att istället för att hoppa från ett läger till ett annat, ett dike till ett annat, kanske vi behöver pröva vad som egentligen var fel och korrigera enlighet med Guds ord. För jag är övertygad om att andeutdrivning har sin plats nu idag bland icke-troende. Det enda viktiga, tror jag, är att vi låter Bibeln ge ramar för hur nordikorna ska anordnas. Jag tror att Gud vill hela övernaturligheten nu idag. Inte bara genom förbön, utan som vi alla kan. Vi kan alla be för någon, vi kan alla säga Gud hela. Men nordikorna, både tjoka, tror jag är någonting annat som heligande delar ut efter sin vilja. Vi ska snart komma in lite på den biten. Vi ska läsa Filipperbrevet 1, 27-30. Vi ska kolla vad klockan är.
se bara till att ni lever på ett sätt som är värdigt Kristi evangelium. Vare sig jag kommer besöka er eller inte. Låt mig få höra er att ni står fasta i samma ande och samma sinne och kämpar för troet på evangeliet utan att på något sätt låta er skrämmas av motståndarna. Det blir för dem ett tecken om att det går förlorade medan ni blir frälsta. Ni har ju fått nåden att inte bara tro på Kristus utan också lida för hans skull. Eftersom ni har samma kamp att kämpa som ni såg att jag hade och glömmer att jag fortfarande har. Och vidare i Hebreerbrevet 10:22-25 står det så här. Låt oss därför gå fram med ärligt hjärta i trosfulla vishet, med hjärtat renat från ont samvete och med kroppen badad i rent vatten. Låt oss orubbligt hålla fast vid hoppets bekännelse, för han som har gett oss löftet är trofast. Låt oss jakt på varandra och sporra varandra till kärlek och goda gärningar. Låt oss inte överge våra sammankomster, som några brukar göra, utan istället uppmuntra varandra och det så mycket mer när ni ser dagen närma sig. Jag tänkte dela en liten bild. Får man vara försiktig med bilder att ta dem för långt, men jag tror den här ger en bra bild på vad jag vill föra fram. Jag tänkte en bild från naturen, vargflocken. Åtminstone om jag hade läst rätt nu hur vargen beter sig, så när vargen jagar så försöker den faktiskt dela på bytes. Och om den jagar en flock till exempel med hjorten, låt oss säga, så försöker den dela på dem. Så att den får splittat på flocken i vinnandelar. Och sen försöker den se i något skede när den har delat i riktigt många gånger att ta de svagaste i flocken. Det är lättare på det sättet att komma åt ett byte. Och det är kanske bilden jag vill visa på här. Gud har skapat människan att ha gemenskap. Och vi kristna kallar det att ha gemenskap med varandra. I första hand gemenskap med Gud, men därmed också gemenskap med våra bröder och systrar i tro. Så bekänner du Jesus Kristus som Herre i ditt liv och vill följa honom, så tillhör vi rent konkret samma familj där vi har Gud som vår far. Och den gemenskapen som en fungerande kristen församling på jorden kan erbjuda, så den är livsviktig för mig. Andliga vandring. Och för att komma in nu direkt på nådegåvorna så ska vi läsa ett ställe från Romarbrevet 12:1-21. Jag läser igenom det stycket här. Därför uppmanar jag er bröder med Guds barmhärtighet att frambära era kroppar som ett levande och heligt offer som behagar Gud, er andliga gudstjänst. Och anpassa er inte efter den här världen, utan låt er förvandlas genom förnyelsen av ert sinne, så att ni kan pröva vad som är Guds vilja, det som är gott och fullkomligt och behagar honom. I kraft av den nåd jag har fått, säger jag till var och en av er, ha inte högre tankar om er själva än ni bör, utan tänk förståndigt, efter det mått av tro som Gud har tilldelat var och en. Liksom vi i en enda kropp har många lemmar, och alla lemmarna inte har samma uppgift, så är vi många i en enda kropp i Kristus. Men var för sig är vi varandras lemmar. Vi har olika gåvor efter den nåd vi har fått. Att profetera i överensstämmelse med tro, att tjäna i vår uppgift, att undervisa i läran, att förmana med uppmuntran och tröst, att dela ut gåvor utan baktankar, att vara hängiven som eller att visa barmhärtighet med glatt hjärta. Älska varandra uppriktigt, avsky det onda. Håll fast vid det goda. Var innerligt tillgivna varandra i syskonkärlek. Överträffa varandra i ömsesidig aktning. Var inte tröga när det gäller iver, var brinnande i anden. Tjena Herren. Var glada i hoppet, dåliga i lidandet, uthålliga i bönen. Hjälp det heliga med vad du behöver. Var ivrig att visa
visa gästfrihet. Välsigna dem som förföljer er. Välsigna och förbarma inte. Gläd er med dem som är glada. Gråt med dem som gråter. Var eniga med varandra. Tänk inte på det som är högt, utan kolla er till det enkla. Var inte självkloka, men inte åt med ont. Tänk på det som är gott i alla människors ögon. Håll fred med alla människor så långt det är möjligt och bevåg på er. Hämnas inte mina älskade, utan ge rum för Guds fred. Det står ju skrivet, minne hämnden, jag ska utskriva den, säger han. Men om din fiende är hungrig så ger honom att äta, om han är törstig ger honom att dricka. Gör du det sammanligt rörande kom på hans huvud, att det inte besegras av det goda, utan besegrar det goda med det goda. Det här stycket tycker jag på något sätt är jättehärligt och informationsrikt framförallt. Och det har väldigt mycket med andlig vandring och gemenskap och andens gåvor att göra. Vi uppmanas här att inte anpassa oss till den här världen. Utan att vi istället ska tänka på att förvandlas inom sinnets förnyelse så att vi kan pröva vad som är Guds vilja. Något som också kommer fram här är att vi inte kallar att vara superkristna, där den en person blir som på något sätt en kärna, kanske har alla gåvor och alla andra ska på något sätt se upp till den personen. Där vi jämförs istället som med kroppsdelar där vi alla har vår uppgift, vi alla har vår gåva. Så har vi alla samma uppgift så blir det inte någon rätt konkret när vi till exempel är på stan evangeliserar så om vi alla är den som bjuder in folk till kaffebordet så finns det ingen att servera. Vi alla sådana som serverar så finns det kanske ingen som talar med människorna där och vittnar och så vidare. Men när vi kommer samman och alla får göra sin uppgift då blir det på något sätt dynamiten så som Gud har tänkt det. Komplettera varandra som vi är pusselbitarna här i Tetris-bilden. Och för att göra på något sätt en koppling här också till nådegåvorna så vill jag också lyfta upp någonting som jag för ett antal år sedan hörde av Albert Hedblom, en riktigt bra predikan, biblisk predikan, där han predikar kring Markus 16:15-18. Jag ska bara läsa kort det stycket här. Han sa det till dem, gå ut i hela världen och förkunna evangeliet för hela skapelsen. Den som tror och blir döpt ska bli frälst, och den som inte tror ska bli fördömd. Dessa tecken ska följa dem som tror. Mitt namn ska det driva ut onda andar, ska tala nya tungor, ska ta vormar med händerna om det dricker något dödligt gift, ska det inte skada dem. Det ska lägga händerna på sjuka, det ska bli friska. Och här har vi en tydlig koppling till nådegåvorna och det som var Alberts poäng i hans predikan så var det att vi får kanske se upp med att läsa det här på vårt västerländska individualistiska sätt där vi läser det så här att var och en av Jesu efterföljare ska ha alla de här gåvorna eller kunna göra alla de här sakerna. Det som var Alberts poäng här som jag tror är den bibliska sanningen så är just det att de här tecknena ska följa de som tror. Det vill säga den kristna församlingen ska följas av de här tecknena. Alla kommer inte att göra allt det här. Men som församling åtföljs vi av de här sakerna. Nådegåvorna alltså i funktion. Och det här är kanske det som jag ville komma till. Men som sagt, jag ville lägga en ordentlig grund till också förankringen
själva. Om du har en nådegåva så är det inte till för dig själv utan för de heliga. Men det är ju faktiskt så att varje på nytt för kristen har blivit utlovad den helige ande som en gåva. Och vi läser också att helige anden delar ut gåvor enligt sin vilja. Hur är det då? Betyder det här när det står att den heliga anden är utgåvor enligt sin vilja? Betyder det att vi passivt ska vänta på den gåvan? Eller vad säger Guds ord om den frågan? Jag tänkte att vi skulle se lite på det här. Vi ska börja med att läsa direkt från Guds ord om den här saken, 1 Kor 12:1-30 och vers 31 också. När det gäller de andliga gåvorna, bröder, vill jag inte att ni ska vara okunniga. Ni vet att när ni var hedningar togs ni oemotstånd rätt till en stumma av gudarna. Därför ska ni veta att ingen som talar genom Guds ande säger förbannelse över Jesus, och att ingen kan säga Jesus är Herre annat än i kraft av den helige anden. Det finns olika nådegåvor, men anden är densamme. Det finns olika tjänster, men Herren är densamme. Det finns olika kraftgärningar, men Gud är densamme. Han som verkar allt i alla. Men hos var och en visar sig anden så att den blir till nytta. Den ene får av anden ord av vishet. Den andra får ord av kunskap genom samma ande. En får tro genom samma ande. En får gåvor att bota sjuka genom samma ande. En annan att göra kraftgärning. En får gåvor att profetera. En annan att skilja mellan andar. En får gåvor att ta olika slags tungomål. En annan att uttyda tungomål. Men i allt detta verkar en och samma ande som fördelar sina gåvor åt var och en som han vill. Kroppen är en, har många delar, men trots att kroppens alla delar är många och utgör det en kropp, så är det också med Kristus. I en och samma ande är vi alla döpta för att höra till en och samma kropp, vare sig vi är judar eller greker, slavar eller fria. Vi har alla fått en och samma ande mot juden över oss. Så här ser vi nådegåvor som helige ande kan ge oss. Men jag tror inte att det här nödvändigtvis är en uttömmande lista, men här har vi åtminstone listat en hel del nådegåvor. Men jag tror det är viktigt här också att veta att någon som måste observera det, att vi faktiskt enligt Guds ord kallar det att söka vinna gåvorna. Och så står det även det gåvor som är störst. Och läser vi vidare så ser vi ju att det fortsätter i det här som ofta läses på bröllop om kärleken. Att utan kärleken så är det nästan i princip så att så gåvorna saknar betydelse som inte är gjorda i kärlek. Så kärleken är på något sätt A och O här, när vi ska, speciellt om vi talar om nådegåvorna i funktion. Och det här ser vi tyvärr också negativa exempel på ute i världen där personer som jag tror faktiskt har fått en nådegåva använder den kärlekslöst för egen vinning. Och det är inte sorgligt för det. Det ger ett dåligt vittnesbörd om vår Herre Jesus Kristus då vi människor faller till sånt.
vi ska inte överfokusera på täckgrunden, det kommer fram många gånger, men vi ska inte heller underfokusera. Och vi ska inte gräva ner våra gånger. Och det här kan låta lite hårt, men det här var någonting jag fick för mig själv. Det är ju faktiskt så att det finns kanske, jag har sagt, två orsaker. Varför vi gräver ner våra talenter eller gåvor, eller varför vi kanske inte ens söker vinna nådegåvorna. Jag tror att det kan vara av rädsla. Vi är kanske rädda vad som ska hända. Kanske rädda att be för någon. Rädda att vi gör bort oss. Eller kanske rädda just det att vi, eftersom nådegåvan är någonting som Gud gör genom oss, så har vi inte full koll på vad som kommer att hända. Så rädsla kan vara en sak varför vi inte söker vinna eller varför vi kanske gräver ner våra nådegåvor. Men faktiskt så kan högmod också vara en annan orsak. Vi kanske tänker så här att vi har det så bra. Vi behöver inte söka vinna nådegåvor. För jag klarar mig egentligen min egen kraft här i vårt land, i församlingen. Det kanske går okej. Men det är faktiskt egentligen högmod, eftersom Guds ord säger att vi ska söka vinna nådegåvorna. Att de är till församlingens uppbyggnad. Det här är någonting som jag själv fick se att jag hade gjort, som jag har fått be om förlåtelse inför Gud för. För mig var det tror jag, den här rädslan kanske att göra fel som har hindrat mig. Men jag vill ställa en fråga egentligen här. Ni behöver inte svara, men fundera. Själv eller egentligen så om det är någon som vill räcka upp handen här så får man. Men är det någon här som tror att nådegåvorna, till exempel helandets nådegåva, där Gud omedelbart botar det är sjuk. Det är någon som tror att är aktiva idag med att Gud inte botar på det sättet. Så det här, jag kan ändra på min fråga. Om du finns här som inte tror det, att Gud på det här sättet verkar idag, så jag har bett över om jag ska göra det här eller inte. Jag har en av de här videorna som jag inte mer har ut, så ser jag att direkt bevisar att Gud ännu verkar på det här sättet. Nu när jag har sagt det här så får jag väl lov att visa det ändå också. Men det här, det kommer snart att se att alltså orsaken jag tog med i de här videorna så var att folk börjar reagera på fel sätt. De började kalla mig någon healare eller Gud fick inte äran, det blev för mycket äran givet till mig som var den som bad. Det gillar jag inte, det var därför jag tog ner allt det här. Men ni ska snart idag få höra och se tydligt varför jag vågar visa den här idag utan att som det leder på något sätt till högmod eller något annat. För ärligt sagt så är jag ganska svag just nu i den här avseendet som jag går med kristen genom en ganska jobbig kamp just nu faktiskt när det gäller just sjukdom och så här i familjen. Men jag ska berätta mer om det senare. Men det håller mig ganska ödmjuk just nu faktiskt i den här frågan. Jag ska visa en kort videosnutt.
dagen kom en broder i Sverige som heter Peter Alman som jag var ute med på gatorna där. And Jonas is going to pray for him. Just put your hand on it. Just command the pain to go. So we're rolling here. We'll move a few. Nej, det är för det är bortat från Jesus. Jesus You got the news back. This is amazing. Yes, pray for his shoulder also. The pain in the shoulders went good. This is amazing. Yes, hallelujah. So, this is the phone call also. Yes, eli me tavattiin nämä työt täällä Kukkolassa. Ja sulla oli kipua jalassa ja selässä. Ja Eeva tulee nyt rukoilemaan sun puolesta. Sitten sä kokeile kävellä sillä. Oho, ei oikeastaan. Onko se kokonaan poissa? Siis on oikein. Joo. Eli me nähdään tää koko ajan. Ja se ei oo, Eevalla ei oo mitään, me ei olla maagikkoja, vaan se oli Jeesus Kristus, joka sut parasi. Eli me ollaan kristittyjä, ja me halutaan mennä ulos kaduille, niin kuin Raamattu sanoo, ja rukoilla sairauden puolesta ja julistaa evankeliumia. Eli sitä me tehdään parhaillaan, ja sulla oli vielä selkäkipuja. Rukoilla vielä niitä, ne lähtee pois. Tämä on Jeesus. Yes. Jo, så vad jag vill visa med det där så är att jag har absolut noll tvivel på att Gud helar det. Sen en viktig sak som jag vill föra fram här att Gud använder en person i en nådegåva. Och det här tror jag vi ofta har gjort fel på. Så det betyder inte automatiskt att vi ska lyssna till allt vad den personen undervisar. Det vill säga att någon får gå i en nådegåva validerar inte den undervisning eller det evangelium den personen kommer med. Paulus själv säger att även om en ängel kommer till er med ett annat evangelium än det som Paulus hade predikat, så ser han förbannelse över det. Så Gud i sin nåd verkar hela människor ibland via vissa kretsar för att han älskar människor så mycket. Men vi får inte göra felet i att tro att det validerar den församlingen eller den kunden för den skull. Utan vi behöver pröva vad som undervisas. Men jag vill dela det här kanske som förtrostärkande för någon att få se hur någon vi till exempel på stan inte kände, mötte det vore man har varit helare som vi fick dela evangelium med. Där Gud faktiskt botar omedelbart en ny dag en människa. Men hur ska vi då? Jag skulle vilja fråga er egentligen här och fundera för er själva. Tror ni att det skulle behövas nådegåvor i släpp? Tror ni att det skulle behövas nådegåvor i funktion i våra församlingar här lokalt? Varifrån du än kommer, i din församling behöver vi söka minna nådegåvor. Jag tror det är en bra
fråga att ställa sig. Och som en följdfråga, längtar jag, längtar du efter nådegåvor i funktion? Och söker vi dem faktiskt? Jag tror själv att det är en jätteviktig bit som ofta fattas faktiskt i våra församlingar. Livet i anden. Och jag tror att ofta det varit kanske en rädsla som jag vet att som har gjort att vi lite har lagt bort den hela den här biten med nådegåvor i funktion. Men jag vill vittna om att det går att brinna för andens gåvor och samtidigt ställa sig under skriften så att det inte går över styr. Det behöver inte bli så här som jag nämnde i början, att hänga i tanken och vara underliga. Nådegåvor i funktion behöver inte betyda underligt eller okänsligt. Tvärtom, när nådegåvorna verkligen är på rätt sätt i funktion i en församling, då är det härligt, det är någonting härligt som är av Jesus Kristus. Till exempel den profetiska gåvan behöver vi kanske nu mer än någonsin. Men vi har tappat kanske också förmågan att på ett bibliskt sätt pröva när någon delar något profetiskt. Där är det faktiskt är så att både den som delar profetien och de äldste i församlingen, där de som är och hör profetien, faktiskt aktivt och ärligt prövar det som har sagts mot Guds ord. Och endera bekräftar det profetiska som att komma av Herren. Eller delar att man tror inte att det var rätt. Men vi vågar inte riktigt göra det här och mer idag i våra församlingar. För vi vill vara så snälla. Så vi speciellt att säga att det där tror jag inte kommer av Herren. Så det vågar vi inte göra. Men jag tror vi behöver komma tillbaka till det här för att kunna få en trygghet också för den som delar en profetia att veta att det här prövas. Men vi har väntat någonting negativt, som ett exempel. Men om du i ditt sinne svarar att du skulle vilja söka vinna en nådegåva, om du tror att vi behöver dem i våra församlingar, så vad står det då? Vad ska vi göra då? Vad gör vi? Och jag tror att det börjar med att be och fråga. Det står så här i Matteus 7:11. Be och ni ska få, sök och ni ska finna. Bulta och dörren ska öppnas för er. Var och en som ber, han får. Den som söker, han finner. För den som bultar ska dörren öppnas. Vem av er ger sin son en sten när han ber om bröd? Eller en orm när han ber om fisk? Om ni nu som är god förstår att ge goda gåvor till era barn, hur mycket mer ska då inte er far i himlen ge det som är gott till dem som ber honom? Nu är det här Matteus 7 inte en direkt sammanhang, är inte direkt någon i gåvor. Jag tror likväl att det här är en biblisk sanning som gäller. Att vi får be, vi får längta, söka, vinna någon i gåva. Och jag tror att Gud vill höra oss i det. Sen kan det hända att vi får en annan gåva än den vi har bett om kanske. För det är helige ande som delar ut en enligt sin vilja. Men vi är ändå kallade att söka. När det gäller att vilken nådegåva ska jag söka, så tror jag faktiskt ärligt sagt att Gud har lagt ner en viss längtan. Ofta kan det vara så att vi har en längtan i oss. Jag kan dela för egen del att när jag spelar dataspel, det här kan låta konstigt, men jag har, sen jag var liten, så min mamma sa alltid att jag skulle bli läkare. Så jag hjälpte alltid kompisar när jag var yngre och i
spelen så spelar jag alltid rollen av en som kallas healer, en som är i bakgrunden och vill hjälpa, läka sådana som har fått skada. Jag har alltid haft en längtan efter att se Gud hela människan. Så för mig var det inte så svårt att man måste veta vad jag skulle söka för. Men jag bara började be till Gud om att få se några goda i fortsättningen. Så jag tror om vi prövar oss själva så kanske vi har en längtan. Det är en längtan som finns för att faktiskt finnas till för andra, så tror jag att vi frimodigt får gå på den längtan och be om den. För Gud har varit med oss sen vi föddes och han vet precis hur han har skapat oss och han har lagt ner också saker i oss. Tackar. Längtan. Men be tror jag vi ska göra. Jag tror att vi ska studera skriften i kanske hur den når i vår halvensida. Genom apostlarna till exempel eller andra för att lära oss. För det står så här i 2 Timoteus brev 3:16-17. Hela skriften är utandad av Gud och nyttig till undervisning, till rättvisning och berättelse. Och fostrar i rättfärdighet, så att Guds människa blir fullt färdig, väl rustad för varje god gärning. Bara ett exempel som vi ska studera. Så vi får be, vi får studera. Och vad ska vi göra sen? Ska vi... Jag tänker lite bara så här. Raljera här, eller vad man säger. Ska vi då sätta oss i soffan och vänta? Kanske en tid, men i något skede så behöver vi också våga agera på det vi har bett om. Gud kommer nämligen inte att tvinga oss att använda en nådig gåva. Han kommer inte att kommer till exempel inte tvinga ut ord ur din mun om du har fått ett budskap av Herren för någon. Utan vi måste faktiskt själv våga öppna vår mun och dela budskapen. Eller i fråga om hela den skåne gåva, vi måste faktiskt våga i tro och be för någon också. Jag säger inte att massvis av dem jag har fått se bli helade så har jag inte haft tro för det. Men som tur är så handlar det inte om oss. Jag har en gång bett för en tjej som talar finska. Så var jag för fel kroppsdel. Så sa hon till mig, det var inte axeln jag sa att jag var tjock i, det var knä. Men så gjorde hon så här, testa mig på knä, så det är hela tiden. Det handlar inte om oss, inte någonting. Det handlar om Jesus Kristus. Det handlar om helige andes gåvor. Men vi måste våga agera. Det står så här i Jakobs brev 1:22. Var ordets görare, inte bara dess hörare, annars bedrar ni er själva. Så det finns en aspekt av nådegåvan i funktion som innebär att vi behöver våga testa och stiga ut i tro. Vi vet inte alltid, eller aldrig nästan, kan jag säga, när jag till exempel ber för en är sjuk, jag vet inte om personen kommer att bli botad eller inte. Och det kan vara obekvämt för chattet i alla fall. Men det vet jag i alla fall, att om inte jag ber för någon så ser jag inte heller någon bli botad genom den nåden. Jag har slutat försöka förklara varför folk blir hela det. Det är inte jag som har koll på det. Och det här, jag får bara göra det som jag tror Gud kallar mig till och det är att bli försök. När det är hans vilja att göra så. Men jo, agera.
framsteg. Om vi ska få också växa och lära oss vad som är av världen och vad som inte. Vi kanske tar vi profetiska gåvor, vi behöver våga någon gång åtminstone efter vi själva prövar det vi har fått ut skriften och bättre med det, så behöver vi våga också tala ut det inför någon som får pröva det. Annars vet vi inte hur det kommer med den eller inte. Jag tror att vår tid börjar snart vara slut här. Jag tänkte om vi ska göra så här med all. Vad det här medan ni har talat också, men vi ska göra. Men vi kan göra så här, tror jag, att om du finns här nu som efter vad jag har delat har en stark längtan i att bli använda av Herren i viss nåde komma. Så vi tar en stund och ber för det nu genast. Jag kan börja med en kort bön för oss allihopa, så får ni sitta en liten stund bara och be för er själva till Herren och be om att få den här, få gå i den här nådegången. Men vi får faktiskt göra det vid finlandssvenskare, så ja, ibland är vi som så försiktiga så vi vågar inte be Gud om någonting egentligen, men det här är någonting han själv kallar oss att söka vinna, så vi får gå på det. Så tack himmelske Fader att du också genom din helige Ande väljer att ibland dela ut nådegåvor. Tack att det inte är någonting som vi behöver prestera i det, men du har kallat oss att söka vinna nådegåvor. Och vi bekänner inför dig är att vi behöver dem nu i den tid som kommer, kanske mer än någonsin eller på länge. Men vi behöver få höra din vägledning. Vi behöver få höra ditt ord genom skriften, men också genom till exempel profetisk ord. Så Fader, om det finns människor här som längtar efter en viss nådegåva, så ber jag att du ska se till deras längtan just nu. Så helige Ande, ber att du ska dela ut precis så som i den tid, på det sätt som du har tänkt. Och också vägleda i hur den nådegåvan ska användas i en mod. Att faktiskt också våga stiga ut i den nådegåvan. Så tackar vi dig Herre att i alltihopa så vill du också bevara oss så att inte vi får, att inte vi blir utlämnade till högmod när vi går i den gåvan. Hjälp oss att hålla oss ödmjuka och inse att det är dig det handlar om. Det är inte oss. Tack himmelske Fader för att du vill uppmuntra oss också på det här sättet genom att dela ut vad det går i enlighet med din vilja. Amen. Ta en liten stund i bön.
också säga varför jag hålls ganska ödmjuk i den här frågan om att Norge vågat gå till kyrka just nu, så det beror på det att faktiskt sen igår kväll klockan 9 så det var det ganska illa med vår dotter som nu befinner sig i Kenya på missionssafari, släppsmissionssafari. Hon blev biten av någon sån här stor slags geting. Reagerade allergiskt på det och det var ganska långt ifrån ett sjukhus och under natten så har hon haft sådana våldsamma kramper i hela kroppen bara 50 minuter och men i morse får jag iväg till läkarstationen och vi talade med henne kort via WhatsApp samtal igår och hon var ganska borta. Smärta med jämna mellanrum. Så det var en, det var inte den bästa kanske, tänkte jag först förberedelsen inför det här dålig natten som jag hade inför mitt seminarium, men jag tänker så här att vi kanske kan använda oss när vi är som svagast. Det här på något sätt också håller mig ganska mjuk i den här frågan om att låta sjuka. Jag har fått se massvis av saker hända. Också i egen familj. Men inte alltid. Ofta är det så här. Nathalie fick faktiskt nyligen veta att hon mår bättre nu. Och det har kommit till sjukhuset och så här. Och jag hade på känn att efter det här seminariet så kommer allt att lugna sig. Men vi får ha tillit. Jag har fått öva mig med Kristel i det här året också här senaste dagen under lägret. Vi är långt borta från Afrika, men Gud är nära. Missar ibland, men också med årekåren. Men så länge vi håller oss till Guds ord, håller oss till Jesus, tror jag att han för oss på rätt väg framåt. Om det finns frågor, tillrättavisningar, så tar jag jättegärna emot dem. En del av nu, om någon ska se på klockan, men vi har 3 minuter kvar för mat, tror jag. Men finns det frågor? Genast så kan vi ta någon du. Den som vill behöva gå och vänta på andra eller något sätt fri att gå. Finns det frågor eller tillrättavisningar efteråt så jag blir här en stund i kyrksalen och alla är välkomna att komma och samtala, diskutera, fundera och be. Vi är också förstås här resten av lägret på det kristna och jag.